Talk to the Hand Productions. Talk to the Hand! Hei, jeg heter Fosker von Foskerstein. Og jeg har fått inn mye, mye, mye sjøklare bilder på et soptunnefolk. Jeg skal vise her. Alt jo. La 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 la. En fosker. Se på der. Mykje trøg er bra. Se på der. Enda en. Han slår meg i huvudet til lille saken. Kom igjen da. Skal du bruke det va? Hva? Som det syns er han verkelig, verkelig, verkelig soptunneaktig. Njøvø! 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 Nå tror jeg at de endelig bør komme ut. De skal endelig ete! Njøvø! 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 Jeg undrer om de her hittar føda som de andre gjorde. Njøvab! Njøvabab! Noen av dem har kissat på seg! Njøvab! Njøvabab! Kanskje den der! Njøvabab! Njøvab! Hva er det for noen mat de skal hitta nå? Snabbegakk! Er det bananer? Njøvab! Äpplen? Apelsiner? Eller er det bare torkade lingon? Så lever på att banka på andra byggnader. Som ett par morötter. En av dem är verkligen så glups. Så han redan har börjat tugga in. Vad sjutton är det de äter? Snarragack! Är det röda ihoptorkade? Skitklumpar eller? Nej! Snarragack! Det är hallon! Snarragack! Snubb! Snubb, snubb! Snarragack! Titta! De är verkligen äckliga! Jag tror du till och med vill käka på den cykeln! Njababab! Ibland blir det dueller om vem som ska vara ledare. Snabb, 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 snabb! Snabb! Snabb, snabb! Snabba! Nu är det dags att leka. Jag tror nämligen att den här är väldigt blyg. Fan, ingen som fegis. Så leker de. Och där är den andra. Snabba! Snabba!